Hur viktigt är det egentligen att stå upp för sin egna mening, även när det innebär en personlig risk? Ser du exempelvis någon som blir mobbad eller orättvist behandlad? Någon som går i skolkorridoren med rädsla i blicken? Vad skulle du göra då? Vi vill visa att förmågan att stå upp för sina värderingar, trots vetskap om öppet eller latent motstånd från omgivningen, kan inspirera andra till att våga. Vi vill visa civilkurage ur olika perspektiv genom att lyfta upp allmänhetens synvinkel, men även på individnivå. Därför har vi bestämt oss för att besöka Sollentuna centrum för att lyfta frågan om civilkurage. Nu står jag här i centrum och frågan som vi kommer att kolla lite kring är om man då har uppvisat civilkurage någon gång eller upplevt det i omgivningen. Så häng med här! Ja, för några år sedan så hjälpte jag en tjej som blev mobbad utav andra tjejer och då så stötte jag henne så att hon kom i situationen. Och jag har aldrig upplevt civilkurage i min sällskapskrets. Nej, jag vet inte. Man försöker väl säga ifrån om man ser någonting, men det är ju inte alltid man vågar. Det beror ju lite grann på situationen, alltså hur det, och vad det är för folk runt omkring. Och jag tror att många skulle vilja att man sa ifrån tydligare än vad man faktiskt vågar göra. Alltså att man behöver kanske få någon med sig sådär om man är själv liksom, för man vet aldrig vad man kan råka ut för helt enkelt. Men jag tror väl att man själv inte riktigt tänker på det när man upplever det, utan att det är någonting som mer händer. Jag kommer ihåg att min grabb skyddade en mobbad tjej och åkte på ganska mycket däng för det. Och det tyckte jag var schysst. Det var civilkurage. Ja, jag har upplevt civilkurage. Fick stopp på bilen, generatorn la av på motorvägen. Stannade på en avfart. Fick vi vänta i en halvtimme och ja, ett hundratal bilar passerade väl. Innan det var en kille som stannade då. Hjälpte mig till bensinmack och skjutsade tillbaka mig och fixade med startkablar och allt möjligt. Så det var väl det jag upplevt, tror jag. För att gå lite djupare på det hela har vi besökt Anton Sjösens, en 19-årig kille på Rudbecksskolan som en gång vågat stå upp mot vardagsrasismen. Vi har bestämt träff med honom där han berättar lite om sina tankar kring civilkurage och sin historia. Det började då alltså med att jag träffade en Tinderbrud i stan. Och tog pendeln hem från T-centralen, alltså Stockholm central. På pendeln så lyssnade jag på Drake och softa liksom. Jag hoppar då av i Sollentuna station och tar en snus och väntar på 627 som ska ta mig till Sjöberg. Jag kliver på bussen, sätter mig någonstans på mitten. Minns inte riktigt om det var höger eller vänster sida. Två rader framför mig sitter en mörkhyad dam som har sin väska på sätet bredvid sig. Vid Sollentunavallen går tre killar på bussen. Killarna var högljudda och det var inga som jag kände igen. De reagerar i alla fall på att damen har sin väska bredvid sig och ber henne flytta på den med en till en början ganska lugn ton. De verkar dock inte förstå vad de menar och situationen eskalerar snabbt. Killarna börjar använda glåpord och kallar kvinnan för neger, hora och jävla fitta. Av en ren adrenalinkick ställer jag mig upp och säger åt killarna att lägga av. Strax efter är två andra personer exakt samma sak och sedan stannar busschauffören bussen och de tre killarna tvingas gå av precis innan Kvarnskogen. Det är klart att efteråt känner man väl inget speciellt, men nu när jag tänker tillbaks på det så är det ändå något unikt. Alltså jag menar, kedjereaktionen som ändå skapades var jävligt fin och jag tror att det visar lite på att om en person vågar stå upp så blir det mycket enklare för andra att göra det också. Och det är lite det jag tagit med av den här händelsen, att liksom vikten att stå upp för andra människor. För att om ingen vågar skjuta det här så kallade första skottet, så kan sådana här saker lätt gå ouppmärksammade. Vi lever i ett kallt samhälle där människor ständigt trakasseras och utsätts för både verbal och fysisk mobbning bland annat. Därför är det viktigt att stoppa detta genom att tillsammans våga stå emot. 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 Jag vill trean på Rudbeck. Jag hatar mobbning. Sluta. Så våga stå emot.